Emil, Joel, check this one out. Ställ er ner det här. Va? Ställ er där. Viktor vill att vi ska titta, Emil. Titta på mig. Ja, okej, får se. Viktor! Nej! Emil, dör av dem! Boom! Headshot! Viktor, det enda som skulle kunna få mig att förlåta det här är om du gjorde en bakåtvolt ner. Du kan inte döda mig mer, du skändar liket! Nej, men smaka mina bollar! För helvete! Viktor, på riktigt, kolla vad jag kan göra. Ser du, jag kan... Fan, du kan röra dig lite grann. Jag kan också röra mig. Vad fan är det här, Viktor? Du måste resa oss och sen så måste du berätta vad fan det är vi håller på med idag på Ice Hunter Cool Gaming. Ja, vi har blivit jägare. Va? Parkourjägare. Eller? Ja, jag är fel. Jag tror att vi är Monster Hunters, va? Är vi Monster Hunters? Ja. Viktor, varför har du tagit oss till det här ascoola kontoret för att göra bakåtvolter och framåtvolter? Jag har tagit till det här ascoola kontoret där man kan göra bakåtvolter och framåtvolter. Ja. Men egentligen, vi ska samla på gear här i vår bas och sen ska vi bege oss ut på monsterjakt. Vi ska hitta bevis för monster, vi ska följa monstrets spår och sen ska vi döda monstret. Om jag ser ett monster, då kommer jag döda det. Jag kommer inte vara någon bevisjakt. Jag kommer bara döda det. Okej, men då. Så vi är tre monsterjägare. Vi ska leta efter bevis, men framförallt vi ska döda monster. Vi ska bevisa att det finns och när vi vet att det finns så ska vi döda det. Vänta, och här verkar jag hittat någon liten tavla här. Det finns till någon missing campers. Vart då? Det finns Det finns... Viktor, nu är i vägen! Vart då? Nu för helvete, Viktor. Emil, vart då? Nej. Ja, Varför? Så ska vi se. Det finns fyra missing campers. Ja, nu är fem, I guess, med Viktor. Det finns något monster här. Det är tydligen 8 feet tall. 8 fötter stort. Det är inte så stort ju. Nej. Ja, men då kör vi då. Om du bara kan flytta lite på det så jag ska bara göra en viktig grej. Nej, jag vill inte smaka på Joels bollar. Joel, du får backa, Joel. Nej, Emil, upp! Ge mig en anledning, Emil. Nej! Nej! Tjena, nu drar jag! Men vad fan, jag vill reviva mig! Jag kan reviva dig som död. Va? Nu reviver jag Joel. Va? Så. Nej! Och jag också. Och här finns en massa ammo ju. Grabbar, vi tar på oss lite ammo först kanske. Hunting shotgun, ja tack. Service pistol, ja tack. Hunting rifle, ja tack. Jävlar! Grabbar. Kom och kolla på mig. Viktor, jag vill inte vara den som den, men kolla på mig. Oj, jävlar! Jacka! Shit alltså! Jävlar, du är inte en egen ledare nu. Men som har fattat vem som är liksom bestämmer. Ja, och kolla på mig! En dröm har gått i uppfyllelse. Kolla på mitt ansikte. Åh, jävlar! Åh, han har skägg! Jajamän, jag har egentligen blivit band! Hur gör vi också? Jag gick in här och customisade mitt utseende. Kan man köra... Åh, jävlar! Jag har looken som alla vill ha. Jävlar, Joel! Jajamän! Jag är redo. Om ni inte tror att jag är en monsterjägare så har ni aldrig sett en monsterjägare. Men jag kör lite läder eftersom jag tänker att jag är ändå den naturliga ledaren. Ja, fast det är jag med mest erfarenhet, Emil. Tänk på det, att jag har mest erfarenhet av Monster Hunt. Emil, nej! Viktor, var försiktig, Joel. Din galning som springer omkring Joel, med shotgun. Vem är det som har mest erfarenhet nu? Emil, du död. Vem är det som har mest erfarenhet nu? Du är fan död, Joel. Du kan inte ha någon erfarenhet. Du lever ju inte ens. Emil, i monsterjakt har jag mest erfarenhet, men du kan ju få mer erfarenhet än det andra. Jag håller på att byta om. Ja, du borde göra något med min kropp här. Jävlar, Viktor! Jag vill inte vara den för den. Jag ska vara ute på en härlig hike. Hur kan ni ha en konversation när det ligger en död person här? Va? Jesus! Det är Jesus. Jag ska återuppliva honom. Viktor, för fan! Shit, det är skinnjackan, Jesus och vet du, de tre vännerna. Joel, Jesus gör inte sånt här. Jesus vänder andra kinden till. Fast samtidigt, Jesus sa också att det är okej med revansch. Joel, vi har inte tid. Nej. Ja, så. När du minst anar det kommer jag att hugga dig i ryggen. Okej, så nu är vi alltså ute här. Vi ska hitta... Var det någon som kollade på kartan vart de var? Nej, här behövde man göra det. Okej, vad fan är det här? Setupen är ju viktig för de här grabbarna, det märker man ju direkt. Alltså det är viktigt att så här, allting ligger ut snyggt, så här, upplagt. Är det okej om jag tar alla vapen? Gör en taget massa vapen. Jag tar lite öl, grabbar. Åh, jävla coolt, Emil! Jag tar den.
Det är också att vi säger vi kan inte lämna något. Vi måste länsa. Vi måste out här. Vi ska ju be oss här nu. Vårt första uppdrag är att investigate camp. Det är en stor gul cirkel på mappen. Det är där borta, jag ser vart vi ska. Vad säger ni om att ta en fyrhjuling? Jag tar ju såklart en svarta eftersom jag är ledaren. Alltså det här är det som är så nice med gaming. Att man kan uppleva så att man aldrig hade fått uppleva annars. Jag älskar verkligen camp life. I love camp life. Och jag kör vattnet, jag kör off. This summer camp is going to be the summer where when I lose my virginity. It's gonna be the summer where I lose my virginity. Hur går det för dig, Victor? Jag drunknar. Kommer ni också förlora er virginity på det här summercampet? Oh yeah. Och nu är jag på Camp Sunnyside. Jag håller på att drunkna, ingen hjälp. Åh jävlar, det är klitterbana! Men ingen hjälpte mig, nu kommer jag. Oh my god, this time. Oh my god. Vänta på mig, jag vill också se. Aj! Nej. Åh, oh, bra, gud vad skönt. Jag trodde jag skulle dö. A Camp Sunnyside? Jag bouldrar, Viktor. Nej, Joel är här och han ska döda mig. Vart är du, Viktor? Va? Nej. Jag ska också bouldra. Nej. Kolla, jag gör det, Viktor. Investigate the camp. Jävlar vad jag vill. Jävlar. Det är så, fucking, that's fucking satisfaction, alltså. The fucking satisfaction. Så Emil, jag vet inte, men Joel ger mig bad vibes, alltså. Nej, han är bara så lite weird, liksom. Ja. De säger att han bara ger mig annan anledning. Mitt råd är att gör inte det. Ge han inte en anledning. Nu är jag... Åh, jävlar. Nu är jag där. Det låter lite konstigt här. Åh, det är läskig musik. Bäst att jag stannar på min fyrhjuling. Åh, jäklar. Victor! Ah! Wolf! Wolf! Gör någonting, Victor! Jag kör över dem! Kör över den då! Nej! Jag kan inte köra över den. Är den kvar, eller? Jag dör! Jag dör! Nej, jag kan inte ta fram mitt vapen. Jag måste åka. Vart är den? Den är ju där rakt framför oss, Joel! Jag ser den inte. Den är ju på mig, Joel! Det är för mörkt. Nej, men Joel, du tittar ju fel! Dör den då! Jag försöker! Men dör den då! Men varför? Nej, jag dog. Varför? Sköt jag ens? Nej, det gjorde jag inte. Jag hade inte laddat vapnet. Vad fan då? Event, spring! Får jag fram ett vapen? Du måste gå in i inventory, ett tab, och sen gå in och klicka på den. Nej, nu dör jag. Ja, nu dog. Men vad fan! Jag dog. Dog alla nu? Ja. Vad händer nu? Good game, guys. Good game. Vi klarade inte ens ett monster. Och det här var liksom något slags så här pre-monster. Det, är inte det där var monster. Inte ens exakt. Det där var ju bara en hund. Det var en herrelös hund. Okej, nu tycker jag gör så här. Nu kör vi igen. Och nu är ingen står hej och går lane den här gången. Nu är det raka vägen. Raka vägen. Jo, ingen snack om att ni ska förlora oskulden. Det är äckligt. Men Joel, Emil, vad fan? Det var inte jag. Ja, men han ju ändra mig ju. Okej, jag kör då. Bra. Jag kör då. Fan. Victor, vad gör du? Vad? Okej, jag ramlar ut ur banan. Victor, vad fan håller du på med? Men flippa den då! Nej, men Joel! Så! Jävlar, jag blir sur på det här. Varför kan vi inte bara köra utan stå hej och galej? Men du är Jesus, Joel. Du och någon borde vara för fred och kommunikation. Ja, och nu ska jag visa att jag är Jesus. Kan ni flytta på era äckliga skotrar, eller? Victor, ta det lugnt! Fyrhjulingar. Ta det lugnt, Victor! Hör då, Joel, det är du som är i vägen. Nej, det är inte jag som är i vägen. Var ska grabbar, vi åka? Grabbar, jag är fast under, vet du det? Alltså. Jag är fast under sjön. Jag är fast här. Vart är du någonstans? Under. Kom tillbaka. Kommer du inte loss därifrån? Ja, vänta, jag har en bra lösning på det här. Ja. Så. Hjälp mig. Nej, jag kanske. Kom igen. Kan du sätta dig? Ja, jag är loss. Ja. Jag havrar lite lätt över min skoter dock. Det är coolt. Okej, nu kör vi. Det gick långsammare andra gången. Jag dog. Va? Nej, jag överlevde. Och vi vet vad vi möter framme. Ja. En liten räv. En liten kattunge. Kattunge. Har vi undersökt toaletterna här? Nej. Let's go. Men vad fan, alltså. Toaletterna. Ladda vapnen. Jag är på toaletten nu. Men ladda vapnen. Jag behöver ammunition. Jag har 4 skott kvar. Så går det när du skjuter mig om och igen. Ja, men Victor, jag hjälpte dig ju också. Jag hittade någonting mystiskt här. Vadå? How did this stuff even fall? Det har ramlat här. Och det här, hur ramlade det här? Ja, det var väl någon som välte den. Det känns som att det är en väldigt omystisk sak att se. Men nu tänker jag döda rävfan. Vart är den? Där är den! Rulla! Gud. Den är död. Ta det! Jag vill kunna ta... Det är lockt.
Vi måste hitta en key. Jag hittade ett papper här. A note detailing where the counselor moved the spare keys. Oh, här finns också a note written by the head camp counselor reminded others to lock the doors. Så de har låst och vi ska försöka komma på hur vi kan komma in. I guess so. All keys and valuables are to be moved to the office in the main hall for time being. Okej, okay, office main hall. Main hall, här, grabbar här. Det är låst inte i main hall. Det går inte att komma in där. Det är låst överallt ju. Kanske man kan komma in via något fönster. Och jag hör någonting. Ah, en till varg! Jag blir jagad av en till varg! Var är du väl? Ah, precis vid main hall. Ja, jag dog. Bam, den är död. Kolla på mig. Ja! Vad gör du? Du, åh, usch. Det är på. Onaturligt igen. Sånt där händer inte i verkligheten. Kan man komma in här på baksidan på sätt? Det känns som det är bara jag som kör spelet just nu. Jag hittade för fan. Jag kom in i main hall, bara så ni vet. Ni måste lösa ett stort pussel för det. Det har du inte, Victor. Jo, det är visst det. Ställ dig vid main hall dörren, Emil. Hur har du kommit in i main hall? Ja. Det går inte, det är låst. Ja, men vänta, jag vet inte om jag är på min main tag. Ja. Hur kom du in? Du är ju bakom, jag ser inte dig in till. Ja, men. Du är bakom huset ju. Där är du, Victor, du är där inne! Jag säger det, hej hej! Victor, jag är också här inne! Men hur? Du har gasmask på dig. Det fanns en bakdörr, Emil. Ja, det är en dörr bakom. Så. Va? Det var pusslet. Jaha, och här inne ska alltså nycklarna vara någonstans. Ja! Borde de inte låst hit? Nej! Jag vill ha ammunition. Jag Campers har gone missing. Gott kvar. Här är nycklarna. Vad ska jag göra för någonting? Jag förstår ingenting. Jag ser nycklarna där. Jag klickar på dem, men det går inte att ta dem. Jag tog dem. Men vad är det så fucking seriöst? Skulle du kunna döda mig sen reviva mig? Mer än gärna. Det, för då slipper jag använda vänta, kommer han tillbaka med fullt liv? Jag tror det. Titta en gång. Shit, are we speedrunning? Jajamän, 100%. Are we speedrunning this game? This is... Okej, vart ska vi nu? Jag och Joel går runt i en massa olika rum. Har vi hittat ett bild? Drawing of the old monolith. A bloody drawing depicting a dead camper at the old monolith. Cringe. Vi ska till the old monolith. Vad är en monolith? Det är en sån här monolith. Okej, men vi ser på kartan vart vi ska. Så vi springer väl bara ditåt då. Jag tänker att jag rushar. Nej, jag rushar alltså. Jag tar fyrhjuling. Alltså jag rushar. Så att vi liksom. Vi ser väl som kommer först då. Vart ska vi någonstans? Jag rushar. What the fuck är det här? Oj, what the fuck. Det är en fan. Ah, det är någonting. Jag ska hitta en pinne med massa skelett på. Oh, what the fuck. Dåligt. Åh, jävlar, det är blodiga skelett också. What the hell is this thing? An effig. Effig? Perhaps. Oj, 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 vad läskigt. But why did you do that to the victim? Här är blod. Åh, Emil. Boulders! Boulders! Men jag är på. Oj, oj, monster hos mig. Är det björn? Jag blir jagad av en björn. Fuck, nej, inte välta. Vält inte nu! Helvete! Spräng, Emil! Nej! Emil, gör du? Nej! Emil! Vart är du, Emil? Okej, jag är på väg mot pricken. Du måste låta oss hjälpa dig, Emil. Okej, björnen är borta. Jag är här framme nu. Åh, det är old monolith. Är det monolithen? Det är blod. Åh oh, nej! Jag tror att en björn förföljer mig just nu. Danny's final note. Ah, björn! Det är en björn. Det är en björn här. Det är en björn. Emil to the rescue. Den är död. Det är en monster! Det är fucking monster här! Det är monster! Vendigo! Ah! Jag ser det! Fuck you, Vendigo! Vendigo alltså. Såg en Vendigo? Drog han? Ja, han drog. Han drog när han såg mitt hår. Ja, det var läskigt. Det där var läskigt. Ta ni så här. Det finns massa ammunition på björnen. Va? Björn? Varför då? Jag vet inte. Många har skjutit i dess kropp. Men är björnen död? Ja. Pursue the creature. Sorry, the creature. Vi måste pursue. Oj, där! Det är som en ko. Vart är det? Okej, ska vi sticka iväg dit bort eller? Grabs. Jag vet inte vad ni tänker göra, men jag tänker ta fyrhjulingen. Någon kanske kan åka med mig. Så, kör. Kom, Joel! Jag är ute i skogen någonstans. Men fan också, vi skulle köra tillsammans. Vi vet inte vart du är nu. Jag går emot den här plick. Okej, men vi åker dit mot dit också. Varför funkar inte min kamera? Det här är det jag säger. Kolla på min skärm, Victor. Du får häfta. Akta trädet! Det känns som att min hjärta är jävligt full. Let's go! Let's go! Det jag kan stå här och skjuta. Nu går den jättelångsamt när du står där framme, Victor. Oh. Vad händer nu? Jag vet inte. Det var som du körde på mig. Jag vet vad. Du får ta den själv. Oj. Minns ni när vi var i vår bas och gjorde parkour? Alltså. Och det var härliga tider det. Alltså. Ja, nu önskar man att man var där. Man vet inte vad man har förrän man har förlorat det. Ok,
Okej, jag är på plats här. Search the lodge. Det finns en lodge här. Ska jag vänta på er? Jag kommer. Jag ser det. Jag ser någon sorts, vet du, pumpa framme. Nej! Kom hit! Kom hit! Vad är det som händer, Joel? Jag blir attackerad av ett monster! Åh, herregud! Vad är det? Det sprang iväg! Följ mig! Var är det Wendigo? Jag stod bara och väntade. Ska jag hitta... Där är han! Till höger, Emil! Ja? Till höger! Han springer här nere! Vart då? Här, följ mig! Du kan ta i kapp honom. Ser du mig? Jag ser dig, Joel. Ja, rakt framför mig. Genom vattnet? Ja, där är Wendigo. Men han vill ju inte. Han vill ju inte vi ska följa. Ja, där är han. Okej, Joel, nu tar jag honom. Ta på honom! Ta honom, Emil! Efter honom! Jag kör rakt genom vattnet. Ja, du tar i kapp på honom! Ja, jag kör på honom! Kör honom, Emil! Kom igen då. Var tog jag vägen nu? Ser honom fortfarande? Han åker in under en tunnel. Nej! Det är Björn här! Det är Björn och Wendigo! De dödade mig, Joel! Jag är nästan där i kapp! Jag ser... Oh my god! Oh my god, Wendigo är med! Han är på väg bort på mig! Nej! Jag skjuter honom! Han flyr från mig! Victor! Ja? Ser du mig? Jag är vid det här campet här. Alltså, jag tror att Wendigo är på väg mot dig, Victor. Ja? Nej! Okej, vänta, jag ska göra mig redo. Min bete. Jag måste gå och rädda Emil. Aj. Joel, kom hit. Det finns ingenting som är farligt här. Kolla, Joel, jag gör SOS. Oh shit. Skjut den då, Joel. Joel. Grabbar, när kommer ni tillbaka? Jag och Emil har då dött. Oh my god. Och behöver hjälp med det. Och det är en björn på vårt lik också. Okej, du ska farbror Victor komma och lösa upp situationen. Jag gör SOS. Joel, gör du SOS? Hur gör man det? Stäng av på ficklampan. Björnen är borta, Victor. Nej, den står vid mitt. Men Joel, vi ljuger. Jag hör björnen. Den är på Joel, jag ser björnen. Den står och väntar på att Joel... Det är Victor! Victor! Nej! Inte nu! Inte så här! Nej! Oh my god! Den stod på ett slag. Skott. Yeah! Kom igen. Oh, one shot! One! Girl! Åh jävla Joel, Victor gjorde det mycket bättre. Victor, här är jag! Här är min kropp! Vart tror jag? Ser det var vatten här. Aj. Gör ont. Victor, jag vill inte komma och kolla på hur min karaktär ligger här. Aj. Jag är ledsen, din arm är nog ur led. Men kolla mitt ben, Victor. Nej, det ser helt annorlunda ut. Jävlar, du bytte ben, Emil. Jag förstår, men låt mig dra dig i led. Så. Tackar. Här inne bodde björnen och Wendigo. De hade ett förhållande här. Someone was attacked here. I wonder if they made it. Vad är det här? Är det sniper? Ofta heter en sniper. En sniper? Suppressed sniper. Suppressed sniper. Jo, vilken död magisk hatt på det nu. Ja, jag byter head outfit lite till och från. Jo, man vet aldrig vad som komma skall. Ska vi grabbar? Ska vi sticka vidare eller? Så ja. Vi kan snacka med henne. Ska vi alla sätta oss på fyr? Nej, det gick jättedåligt när vi var fler. Wendigo! Victor, här är jag lyser på han. Har ni hittat Wendigo? Det är han ute efter mig! Herregud! Varför måste man ju fucking dra fram pistolen? Gud! Nej, alltså vad fan, ni sköt mig! Vad? Nej, han slog det ju. Det kändes verkligen som att jag fick ett pistolskott ut. Dö! Dö! Nu tycker han. Fan, vi tog ganska mycket av hans liv där. Bra gjort, grabbar. Wendigo lärde sig sanningen en läxa den där gången. Och jag skulle bli förvånad ifall han kommer tillbaka igen. Va? Ja. Jo. Alltså så här, ifall ni hade gått, ifall ni inte träffat någon. Och så blir ni skjutna jättemånga gånger. Ja. Dör typ. Hade ni gått tillbaka dit igen? Nej. Nej, inte precis, direkt. Kanske. Exakt. Men sen på kvällen kanske. Hur ska vi gå upp för den här klippan? Det går ju inte. Men Jesus Christ. Jag är verkligen ångrat att jag har kommittat så hårt till den här fyrhjulingen. Ja. Jag lämnade mig bakom mig för länge sedan. Ty jag visste att den skulle förråda mig. Bumling! Bumling! Det är något hus där framme, grabbar. Läskig musik. Jag vill bara gå in här. Lockt! Hur ska vi ta oss in? Kan man kanske kan komma in genom... Vad hände, Emil? Ingenting. Vad hände, Emil? Det är något glowy där inne. Ja, men vad hände? Va?
Oj då. What the fuck? Nu är det öppet. Stängt. Jag hittade en bolt cutter. Det här spelet är precis på riktigt. Här är en grön TV. Okej, det är någonting. Vi stänger den. I hit in bunker codes. I'm not even sure what's going on anymore. Got to know. Det är någonting som kommer. Just what the... Va? Har ni inte? Så länge har det stängt här. Vad är det för något? Men jag måste veta vad det är. Emil, gå inte ut. Vi är säkra. Men jag måste veta vad det är. Jag ska bara titta lite snabbt. Nej, Emil! Vad är det för någonting? Jag stänger den. Har ni inte de... Jo! Hallå! Är det någon hemma? Det var läskigt alltså. Det var verkligen... Okej, men vi ska till ett nytt ställe nu. Okej, någon sorts... Locate a bunker! Oh, det måste vara ett hemligt laboratorium där de gör Wendigos. På löpande band. Oj. Vad är det? Vad är det? Det är något i sko. Ja, det är Wendigo! Va? Bakom mig! Det är Wendigo! Där är han. Jag ser han. Det är Wendigo! Fuck, jag måste fram med vapen helvetet igen! Han har aggro på Victor. Fuck, jag måste byta vapen. Oh! Jag måste byta vapen. Nej, han har aggro på mig! Kom igen, kom igen. Nej, nej. Jag är nästan downad. Försök rulla mycket. Kom igen, kom igen, kom igen. Han har aggro på mig, Joel! Ja, ja, jag försöker ta honom! Jag kan inte ta medpack! Nej, nu är jag död. Nej, han har... Nej, jag är död. Fuck! Nej. Victor, dö inte! Dö inte, Victor! Oh my god! Det är över då! Victor, allt för att hopp, det ligger på dig! Det är dina axlar! Dina axlar! Grar nu, Victor! Vad ska jag göra då? Våra kroppar då, de behöver revivas! Jag är borta. Nej, vad fan, för efter hon rövde mig! Nej! Nej! Är du död, Victor? Ja! Det var Wendigo! Det var bra jobbat av oss ändå. Vi lyckades inte besegra Wendigo idag, men om ni gillar det här klippet och prenumererar på kanalen så lovar jag att jag, Victor och Joel ska bege oss ut i skogen en gång till för att få revansch och besegra Wendigo en gång för alla.